Just nu så läser jag en master i naturgeografi som heter atmosfärsvetenskap och biogeokemiska kretslopp. Men sen så har jag en kandidat i fysik som heter biogeofysik. Så det är en blandning då av fysik och lite naturgeografi. Så lite grön fysik, vad man säger, lite åt klimathållet redan där. Vi har lite blandning faktiskt. Oftast så kan man väl säga att vi har föreläsningar kanske mellan 9 och 12 eller något sånt där. Och sen så har man lite artiklar, lite ny forskning, kanske lite mer, ja, beroende på vart i kursen det ligger. Men lite läsning som man gör själv på eftermiddagen. Men sen har vi det uppblandat. Så just nu så håller vi på med lite klimatmodellering. Så nu kör vi klimatmodeller och undersöker lite olika scenarier. Så då är det också lite så att man har lite handledningstid och sen en hel del eget arbete. Så det är just på naturgeografen så är det ganska blandat. Från januari till juni så var jag uppe på Svalbard. Och det var ju otroligt häftigt. Läste om glaciärer och lite så snöprocesser kan man väl säga. Och om havsisen. Och det var otroligt, otroligt häftigt. Och var där uppe. Sen var jag tillbaka en termin i Lund, slutförde min kandidat, skrev kandidatarbete, började på min master och sen åkte jag till Nya Zeeland. Så då läste jag en termin nere på Otago University som ligger på sydön i Dunedin. Så då var jag där en termin. Nu har jag ju en termin kvar med lite kurser som jag läser och sen därefter så har jag mitt masterarbete som jag ska skriva. Jag var på Grönland i somras och samlade in lite data. Det finns ju absolut på kartan att jag skulle kunna fortsätta och doktorera. Kanske inte direkt, men kanske ta ett år och jobba lite, göra några resor eller något sånt där och sen fortsätta efter det. Eller om jag hittar något jobb som verkligen är så här, wow, det här vill jag göra. Till exempel vetenskapskommunikation är väl någonting som jag har funderat på. Vad betyder det att det faktiskt är bråttom att göra någonting åt klimatförändringarna och de vad ska man säga, problem som vi står inför. Hur får vi folk att agera och förstå? Så det är väl någonting som har vuxit fram som jag är intresserad av. Så det skulle kunna vara en möjlighet att jobba med det på något sätt.